Bulky på sista. Ja, tyvärr. En treputt på en och en halv meter. En halv meter. Ja. Så är det ibland. Så, men jag tänker, så här. Matchen är inte över. Vi låter Bobby få fortsätta chansen. Tack. Så nu ska vi till tian. Investigation. I decided to play it safe and I shouldn't. In a hoodie with my face all crooked. Suckers hate, it's all goody. They just wanna say what you shouldn't. Say what you couldn't do, but look it. They softer than pudding. Sweeter than a chocolate chip cookie. So I punch their number like a bookie. They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me. They wishing they could tell me. Ny video, nya. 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 Möjligheter. Chanser. Chanser, möjligheter. Exakt, exakt. Ja, så att vi kör vidare med Bobby. Jag leder med 2 slag. Ja, allt kan hända. Du är 1 över, jag är 3 över. Ja, exakt. Och allt kan hända. Sista 9 är riktigt roliga. Och Castle Course, det är inte så många som har spelat den banan kan jag tänka mig. Eller sett den på YouTube och sådana grejer. Så att därför tycker jag det är perfekt att vi kan köra 18 hål för er. Och tack allihopa som tittade på den förra videon när jag mötte Bobby. Tack för alla likes, alla kommentarer och feedback. Så att, ja. Macaronis. Okej. Okay. Då har vi en par 5. Alltså jag tycker den här par 5 är ganska lång. Så 2, det kan vara svårt. Men vi kör. Bra slag. Jättebra. Tack. Vad blir det för slag på nästa då? För mig. Ja, det blir det och det, va? D.O.D. Det gillar ju du. Jag älskar det. En liten... Högst idag. Högt idag. Men den är med. Så det är lugnt. Liten sky. Sky! To the rockets! To the rockets. Okej. Okay. Ja, då får vi se då. Utdriven. Oj, jag driver out dig. Ja. Kartgolf, eller hur? Kartgolf. 224. 224? Jag har en spoon i handen. Kanske lite för mycket klubba egentligen, men... Ja, alltså, jag går på 90%. Jag tar min driver. Wow. Okej, okay. Bobby är här för del 2. Det kan vi säga. Oj, den är bra. Är den lång eller? Ja, men alltså den kan vara... Alltså den är väl bra i alla fall. Ja, jag är jävligt nöjd med det golf, men jag har ingen aning om den är... Den där är jättebra. Eller en... Ja, jag vet fan. Ja, jag gör så här. Jag skickar på en slicead driver off the deck. Helt enkelt. För mycket. Fan. Ner. Ner. Ja. Det är bra ändå, alltså det... Jag vill inte skicka på en slicead driver och däck, alltså. Det är sjukt. Ja, men det är kul. Jävligt kul. Bobby har en jättechans nu att kunna göra en birdie eller... och ta igen något slag. Kul att han kommer nu. Jag vill behöva ha någon som vågar försöka vinna. Ludde, ska jag säga, Ludde, han vann ju för att vi spelade med spin the wheel. Det är inte min speltid. Kanske metrarna var fel av dig. 224. Ja. Då är den här 200. Det slår inte min trä 3 200. Du är perfekt träffad ju. Men du slår inte din trä 3 200 meter. Nej, det gör jag inte. Och jag slog inte min drive 180. Nej. Jaha. Ska vi filma uppifrån? Komma nära bara för att kunna göra ett birdie. Ner. Ner. Ja, men snälla Adam. Synd, du kom åt den lite. Där, ja, det är ett riktigt dåligt slag av mig. Jaha. Spoonen här och så, ja. En liten igelchip här då. Bara försöka komma helst inom rockringen. Det gamla klassiska uttrycket. Sitt. Ja, du fick lite bite där i alla fall. Ja, men studsen är för långt.
Nu blir äckligt där i nedförsputten igen alltså. Du, jag har ett äckligt läge kan jag säga. Aj. Man vill ju inte vara... Shit, alltså det här är så jäkla snabb. Ja, det är en jävla tester det där. Alltså det måste, jag måste typ vara här. Jag antar att du inte vill ha flagga ur den här gången. Nej, fallat. Okej, ja, vi får se här då. Alltså det här är... Ja. Jag måste gå under den här. Kollslag. Alltså vilket golvslag. Alltså det är så sjukt att den är ändå lång alltså. Alltså du får ju den landa här. Ja, alltså det är jättebra. Tack. Fruktansvärt bra. Alltså fruktansvärt bra. Ja, tack. Ska jag köra i min kanske? Jag kör i min Bobby. Ja. Bra par. Tack. Jaha. Den här för birdie då. Alltså den är... Kommer vara blixtsnabb den här. Bara försöka hitta en lina och... Bara peta den på den känns som. Tidigt. Alltså du touchar den här bollen. Alltså jag nuddar den inte men ja, det... Ja, det är visst som din alltså, det är liksom... Ja men du, den här flaggan ligger ju inte skönt här. Nej, man får inte vara ovanför här. Men du vet, jag är så rädd för den här putten så att det... Bra. Tack. Par. Två. Jag räddar med två som fortfarande då. Ja. Jämn match. Det är det som är så fint när det är slaggolf. Det kan vara ett slag, ett hål. Ja, det kan gå fort. Så kan bara boop. Det kan gå fort. Det som är grejen, ni spelar ju poängbugger, eller de flesta kanske spelar poängbugger. Ja. Vi gör det ofta. När vi tävlar. Ja. Och då är det ju så här, okej, skitsamma, jag gjorde en trippel eller det var 8 eller 9. Men nu, när det är slag, då är det så här, shit, det är så på KM. Mm. Det är läskigt. Ja, vi måste ju hålla ur. Det är det vi kör. Exakt. Ja, nu har vi två par tre på rak. På raden. Raken. Då har vi en par tre, 125 meter. Jag slår mitt P. Och jag leder va? Två slag. Ja, två slag. Vind från höger känner jag nu. Oh, den är toppad. Sitt. Ner. Sitt. Det här kan bli bra. Ja, bra resultat. Alltså, det där höll på att gå i hål. Den var jättetoppad. Men det är perfekt, då har jag två på ett par. Men jag är lite tveksam om en pitch räcker alltså. Det känns som att det blåste på som fan. Ja. Ja, hålla ner lite då kanske. Golfslag. Kom in då. Sitt. Gjort. Bra tack. Gjort. Tack. Det spinner. Jäklar. Bra slag. Tack. Ja. Då har vi två birdieputtar. Ja. Du, alltså sjukt nog så är typ min bättre. Ja, det enda för dig kanske jag väl lite upp för. Ja, exakt. Jag kan... Vill du börja eller? Ja, men jag kan börja. Ja. Flagga ur. Ja, tack. Ja, den här är nerför. Så jag får se hur jag kan lirka den här på ett bra sätt. En liten touch bara. Det kom ingenting höger, hörru. Ja, såklart. Ja. Det
Det är som dålig putt. Oh, det är mygga. Ja, det är Bobby. Jag kör. Ja. Fan också. Håll! Håll! Oj, alltså satan vad det rullar idag. Jag kan säga en sak, det här hålet ligger inte schysst. Jag ser... Shit vad det rullar idag. Ska jag inte. Bra. Alltså jag var rädd att jag skulle få en dubbelbugg alltså. Ja, det blev en bugge på mig, 4 i hålet. Och du puttar för paret nu då. Puttar för paret då. Ja, det här skulle verkligen behöva gå i. Bra jäkla par. Tack. Ja, jag var alltså det var rinner ju. Ja, verkligen. Okej, okay, det är ett emellan då. Ett emellan nu bara. Uff. Pac-Man. Ja, shit. Nu nom. Ja, du börjar äta nu. Jag äter nu. Ja, men du äter för mina egna alltså fel. Ja. Fast du har också gjort. Ja, jag hade ju min på andra bagen på nian. Ja, ja. Men som sagt. Men ja, jag är inte nöjd med den här buggen. Fan. Vi får åka. Skuren bea. Vilket jävla dåligt golvslag det är. Ja, det var inte lik dig. Ja, den är okej. Lite lång. Jaha. dåligt utslag. Ja, det är inte så mycket. Försöka få den här nära. Kommer vara snabbt det här neråt också. Sitt. Sitt. Aj. Jag kom åt den för bra nästan. Ja. Hur är det med utflaggen? Helt okej ändå. Godkänt. Rullar så mycket idag. Ja, det är snabbt idag. Är min i vägen eller? Nej, det ska det inte vara. Nej då, det är lugnt. Vi kan bara lägga kvar om det gör inte. Jaha, det här får rädda ett par då. Vill du bara dräpa den här? Ja, det straffas med dåligt utslag. Ja, 4 i hålet då. För jag försöker göra ett par här nu då. Ja, det här är 4 också. 2-4. Alltså det där är så fan. Ja, det är inget bra hål. Det där var inte bra. Det är lite tur alltså. Ajajaj. Så där blir det när det är så jäkla håla. Alltså placeringarna är så svårt. Svåra. Det är liksom hela tiden. Par femma. Ja, äntligen. Jäklar. Inte så mycket att tänka på. Bara försöka få ut den här. Så har man nog ganska bra chans att gå på 2.
Wow. Alltså den där är ju hur bra som helst. Den är jag nöjd med. Alltså, ja, det är väl kanske dags. Kan göra igel? Okej. Okay. Ja, då är det bara att svara upp på det där. Det där var riktigt bra slag, Robin. Den här är bara... Ja, men det är ingen fara. Nej, det är bra den där. Ligger lite i ruffen bara. Ja, det är bra. Då åker vi. Börj. Vi har 190 meter kvar på en par femma, så jag tänker vi försöker gå för det här nu. Annars kommer Bobby komma här. Viktigt alltså. Var rätt längd bara. Kort. Nej, bra slag Adam. Det var kort. Ja, tack. Bra. Fan. Jag vill se, 154 meter kvar då. Oj, bra drive. Tack, lite medvind, jag vet inte. Jag håller en järnåtta, det känns kanske lite för mycket klubb. Men jag får hålla igen lite. Wow. Kör. Kör. Sitt. Sitt. Ja, men den är uppe. Kan Bobby Eagle göra en Bob en Eagle? Ja, vi får se. Sista nio brukar inte... Men... Sista nio, alltså... Är du tre över? Nej, sista nio är två över. Ja, men led inte du? Två par treor här nu, som jag har gjort. Bugge, men du leder med en. Jag leder med en. Ja. Ja, nu behöver vi verkligen komma nära, alltså. Ta bort den här handsken så man kan få lite känsla. Sitt. Aj, aj, aj. Alltså, nu har Bobby en riktigt bra chans att ta igen. Men det är nu längden vinner mot min känsla. Tror du det? Mm. Jaha, den här då för Igel. Skulle verkligen behöva peta i den här. Kan Bobby Igel göra en Igel? Alltså vi bara puttar dåligt idag. Alltså det är inte ens det... Jag bjuder in dig i matchen. Alltså vad är det som fan håller jag på med? För dåligt. Där då. Alltså det är utan den sämsta putten jag har gjort hittills kanske. Ja, par. Par och gå vidare bara. Jag vet inte vad det står exakt. Alltså. Jag tror att du leder med ett slag har jag för mig. Varför bör det här då? Är ju för att lika i matchen då. Bra. Tack. Bra birdie. Tyvärr, snyggt. Lyckas jag. Det var ingen bra igelputt. Ja, nu är det fan. Nu är det tight. Nu är det tight. Det är lika. Nu är det lika. Kul. Ja, får se vart vi hur ser ut i på banan också. Jag får vänta ett tag. Drive då. 290 meter. Par 4. Se om man kan orka trycka upp den här. Ja, liten hook. Jag kommer att gå upp den här ändå, tror jag. Ja, flytta lite till då.
Där. Ja, det är bra. Yes. Ja, par fyra då. Typ 280 meter. Vi slår bara ut oss. Mycket motvind också. Nej, ner. Ja, det där är lugnt. Ner. Ooh, lite lång tror jag. Vi får se. Lång birdie putt här. Adam ligger jättebra där. Och en bra birdie chans. Igen så här slagskott typ. Uff. De testar kvar, Bobby. De testar kvar. Ja. Jag läser jättedåligt idag. Overread. Hela tiden. Jag känner bara att min stroke har blivit lite konstig. Nej, det var inte bra alltså. Alltså jag är så rädd för min stroke och farten så jag kommer bara lägga mig nära liksom. Jag har puttat för långt innan. Åh, bra försök. Ja, nu var riktigt bra putt. Tack. Bra par. Tackar. Vi börjar med ett nytt partåg nu. Jag skulle behöva sänka den här. Alltså jag är så aggressiv. Det är inte bra idag. Den här det har är Bobby. Inte bra idag. Det är fortfarande lika... Nej, just det. Ja, en femma i boet. Boogie. Ja, då leder du med en. Ja. En nu igen då. Yes. Nu släpper jag ingenting. Nej. Nu släpper jag ingenting. Jaha, hoppas ni har kul här bakom kameran, tänkte jag säga. Men framför tvn. Och lämna gärna lite likes och kommentarer, feedback. Ja, det är vad jag behöver för att kunna utveckla min YouTube-kanal. Och ni får jättegärna dela det här till någon om ni känner att jag gör bra content. Håll 15. Jag leder med ett slag. Jämnt. Vi bara hålla i det här nu då. Oh, lite taskig studs, men den är nog med. Den kan ligga på vägen. Ja. Eller andra sidan väg, men det är ju ingen fara. Då är det friflytt. Ingen fara. Ja. Jag tycker jag träffar den här skönt alltså. Men det är där i rätt riktning att gå. Fan, det... Jag får inte ge han någonting nu alltså. Jag ska vinna. Ner. Såg du den? Nej. Men den studsar i såna fall in i vatten. Ja. Om det är så. Jag såg typ samma riktning som du va? Ja, den var lite vänster. Okej. Ligger inte
Vad man brukar säga. Man ligger ju inte... Du brukar ha några bra kommentarer. Man ligger ju inte... Man, där ligger ju inte mumma direkt. Men... Mumma. Är det okej? Okay? Men hörru, ska vi inte köra ett litet bett? Vad är det nu då? Jag kommer att slå fram mig. Jag tänker ge han femma. Ska vi inte köra en liten birdie? Birdie på det här hålet. Gör man birdie så får man hunka. Hunka? Ja, eller 50 spänn då. 100 spänn. 50 spänn. Okay. Om man lyckas till en birdie. Absolut. Kör vi på det då? Ja, visst. Det är... Fan, kul. Ja, håll i er här nu då. Jag måste slå ett sjukt slag. Bra slag. Kom igen. Ner. Perfekt. Good shot. Vi har birdiespel. Jaha. Det här var nice. Nice. 50 spänn. Då gör vi birdie. 82. Jag hade 213. Jaha. 192. Ja. Går ju att få den här. Va? Ja visst. Du sa birdie. Jag ska göra birdien. Det ska jag absolut göra. Tänk du gå för det? Ja, gud ja. Du har ju lagt fram det bra. 192. Var är vi i vinden eller? Hur ser det ut? Det är lite mot. Femma kanske. Kommer nog rulla ut en del. Lite svårt läge här. Mm. Ja. Ta fram det vassaste man har i bergen. Ja, det här är intressant. Du ligger ju bra där. Ja, men jag ligger nog bra där för att kunna göra en liten chippa nära. Ska vi se då. Oj, är det här... Gör någonting dumt nu. Ja, jag står här och njuter. Du står här och njuter, ja. Jag ser det i ögonvrån. Det här kanske är riktigt dumt, men... Man minns inte en fegis. Det är så dumt det där! Nej, men det är så dumt det där! Jag hade det på känn! Ja, fan, börden är spel! Börden är spel! Ja, vi ska åka fram några meter. Ja, det där var ju katastrofale. Ja. Det var inte det bästa slaget jag sett att göra. Nej. Oj, den ligger så ännu tjockare nu. Aj, 172. Ja, det var inte bra, Robin. Let's go, Robin. Oj, vad den här ligger tjockt. Ja, då ser man om någon handleder kvar efter det här. Kom igen. Ja, du får chippa i den där. Ja, det var ett bra bett ändå. Ja, men du måste ju göra din birdie. Absolut. Ja. Ja, jag absolut. Känns ju långt borta från den. Birdie, ja. Kom nu, åker vi. Jag leder jag med ett eller? Ja, ett har du va? Ett leder jag med. Och du har ju sitter själv bra förra sitten här. Förra sätt på mig nu. Inte fel. Oj. Nu ska vi försöka chippa i den här för igel. Oj. Det här är perfekt. Vi ligger likadant. Kan man säga. Utan gå lite på feeling bara. Helt rätt. Ska vi se hur man kan. Det är så dåligt just nu. Vad är det som händer? Ja, men det rullar på. Ja, men det är inte ett bra slag. Rullar på. Aj. Det där för par. Det där då? Det är ju sämre. Aj.
Ja, men du är ändå där på... Ja, jag puttar för birdie. Du puttar för birdie. Jag puttar för par. Aj, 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 aj. Ja, det var inte bra. Ah, nu får man pilla i den här... Det här paret då. Nära bara. Ja, det räcker nog långt. Ja, för jag... Den där 50-lappen kan jag vara utan, det är lugnt. Sitt. Tror du det? Nej, den är jättebra. Ja, tack. Bra putt. Det är liksom jättemycket nedförsbacke här. Så börjar bli lite mörkare nu. Då ser man inte lika bra. Kom igen Bobby, för par. Kom igen, vik, vik, vik. Bra putt. Ja, jag är nöjd med. Det är en bra putt. Japp. För paret då. Alltså, jag har puttat så du... dåligt sista hålen. Jag är inte bekväm alls. Alltså, varför gör jag en jävla buggy? Så gör han också en buggy. Ja, där får jag faktiskt vara glad. Alltså, det är så dåligt. Där har du sånt jävla övertag mot mig egentligen på hela hålet. Jag har puttat så dåligt senaste tiden alltså. Oh! Ja, du har fortfarande ett upp ändå. Eller du leder med ett slag så att säga. Men jag är en glad golfare. Gud, jag leder. Jag brukar göra så här när jag är glad, när jag leder. Vi har lite tid över, så vi tänker att vi tar en liten tittarfråga. Och den lyder så att... Hur har du gått ner så snabbt i handicap? Har du tagit mycket lektioner eller kollat YouTube? Jag kan säga så här. Jag har inte tagit en enda golflektion. Jag har spelat golf, kollat YouTube. Det är exakt det jag gjorde. Alltså jag tror jag gjorde mitt första år typ 130 runder. Och sen gick jag bara hem, kollade på YouTube, hur tar jag bort en dra? Hur tar jag bort en hook? Hur tar jag bort en slice? Och sen är jag bara nött. Jag har spelat. Ranchen har inte varit min grej. Så jag har stått på banan mycket och spela. Så jättebra fråga. Fler sådana frågor. Har ni fler frågor, skriv i kommentarerna. Okej, okay? Nu ska vi spela hål nummer 16. Okej, hål nummer 16 då. Då har vi en par fyra. Typ på 300 meter. Jättemycket motvind. Vi går för birdie nu. Alltså precis gick du. Precis i min... Oj, vilken jäkla bomb. Ja, den är nöjd med. Shit, vilken bomb. Bra tack. Drive. Tack. Alltså tack. Wow. Okej, för ett otroligt dåligt utslag då jag ska inte gnälla på någon, men jag hörde en grej precis när jag skulle slå. Så det är bara att slå vidare. Bra slag. Tack. Vi får helt enkelt göra birdie på andra bollen, så då blir det par. Vi kör. Det blir bra. Mm. 61 meter. Ja. Så jag tänker att jag försöker lägga mig nära nu så jag kan göra par. Och så hoppas jag att Bobby inte gör birdie helt enkelt. Ja, bra golfslag. Sitt. Ja, den är lite lång. Lite alltså. Lång. Ja, tyvärr. Jaha. Kan inte ligga så mycket bättre här. 60 meter ungefär. Det skulle vara riktigt nice att få den här nära nu, känner jag.
Ner. Ner. Är bra. Ja, lite lång kanske. Men det är helt okej. Okay. Bra slag, Bobby. Tack. Nu kan du ta in här. Ja, tack. Nej, det var inte den. Det börjar bli lite mörkt nu faktiskt. Så det är svårt att se saker och ting. Men... jag får rädda upp det här paret nu. Jaha, de har varit ju bra de här. Båda två. Ja, det här är viktig puts alltså. Så nu hittar jag tillbaka en annan ställning. Det känns mycket skönare. Och så gör man en buggy. Fan också. Ja, men det är ändå en bra buggy därifrån. Ja. Med det utslaget. Ja, otur som fan. Men... ja, den här är ju svinviktig nu. Ja, men gör du bör det här så... då leder jag. Då leder du, ja. Med ett slag istället. Yes. Kanon, snygg birdie, Bobby. Ja, det var en bättre stroke. Ja, men det var riktigt bra. Skönt. Men den där såg man innan, när den var uppför och sen rakt. Jag var lite rädd att den skulle vara lite lång inspelad, men den var jävligt bra faktiskt. Okej, men du ledde med ett slag då? Ja. Jaha, hål nummer 17, 148 meter. Lite in i vinden, järnsju tänker jag mig. Leder med ett slag nu mot Adam, så... skulle vara fint att sätta upp den här. Inte ett favorithål det här, om jag får säga det själv. Den är grym. Tack. Ja, men den är nästan. Eller den är typ på kakan, är det inte det? Bra slag. Tack. Bra slag, då är det min tur då. Ja, får man se om man kan matcha det där på något sätt. Det måste jag göra nu. Annars blir det tufft. Putsa ut då. Jag droppade ner. Aj, det var kul. Det blir en dropp. Och det var matchen nog över. Jätteövertag alltså. Och jäklar vad den där spann. Eller hur? Ja, den dog. Den dog. Ja, jag har ju jävla övertag nu. Var här kan ju räcka jäkligt långt. Förhoppningsvis tillräckligt långt för att vinna matchen. Det är jämnt. Ja. Ställa. Matchen känns ju ganska över då, Bobby. Ja, men det är ändå det ett hål kvar och du vet, det kan hända grejer där också. Vad leder du med? Just ett upp. Och så gör, upp om jag gör en... eller jag leder med ett slag inför, ja, för det här. Behöver inte kalkulera massa. Kommer jag på nu. Gör bara, sätt den bara i hålet så... man kan inte ens läsa den här mörkret. Nej, det börjar bli jäkligt mörkt. Jaha. Det där är för min dubbelbugge då. Antingen du vill städa eller får du... jag kan städa. Ja. Bra. Ja, det blir en femma i hålet. Jaha, gör den här för birdie nu då. Han myser dit den bara lite lätt sådär, det... va? Ja. Snyggt. Tack. Par i hålet och nu leder med tre då. Tre, inte sista. Men det är... ja. Du har nören så jag kan ju bara gå efter dig sen. Ja, nästa, liksom. Men jag har haft lite strul på sista parten på senare tid. Ja,
men det... Jag hoppas inte det håller i sig. Ja, det är bara slå... Det är bara slå rakt. Ja. Men det blir problem när det blir mörkt. Alltså. Man, ja, det är svårt att se. Det är svårt att se. Men, ja... Det är bara... One to go. På. One to go. 18 hålet då. Oh, jag har... med tre. Det är tufft. Tre, jag leder med tre slag. Så jag måste bara få ut den här, känner jag. Inga konstigheter ska det vara. Kör. Pam. Oh, Bobby. Det där är en... En landande över i alla fall. Det var inte vatten. Jag har ingen aning om var den är. Den är inte vatten i alla fall. Eller den kan ha studsat ner. Kan ha studsat ner, ingen aning. Men ja. Det var en ganska bra träff. Vi får... Ja, lite. Japp. Bra smäll, Adam. Mitt i. Jättebra smäll. Nu jävla får vi ta. Nu tar vi in honom. Nu är det fan mörkt. Ja, vi får hoppas att Bobby är i vatten nu då. Det vore ju perfekt för mig. Jag lever. Mitt i. Oj, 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 vilken drive han skickar på. Herregud alltså. Ja, det är bara för mig att försöka göra någonting sjukt då. Ja, det är för mig, det är bara att gå alltså. Oj, vad vinden tog den där, hörru. Vart bra ändå. Hörru, jävlar den där spann. Ja, kolla här nu. Hallå? Ja. Ja, jag behöver hämta tillbaka min puttning. Ja, exakt. Jag får sluta med den då. Ja, tack. Hej. Bara få upp den här. Bra slag. Tack. Fint. Fint, fint, fint. Ja, det känns som att matchen är över. Men då är det bara 1-1 i matchen. Men nu ska jag putta i min birdie. Det gör birdie och han gör... Nej. Ja, kan jag få i en birdie? Här slog min till, tror jag. Boom, och så rullar den hit. Ja, vi får lirka i för birdie här då. Lutning oklart. Ja, det är svårt att läsa nu. Framförallt när det är så jäkla mörkt. Det går inte att läsa. Nej. Jag kan putta först. Gör det. Kom igen nu. Alltså det är helt sjukt. Man ser ingenting och man har ingen känsla. Jag kan putta i min så att... Ja. Så att vinnaren kan få putta i lugn och ro själv. Det är bra par ändå. Ja, tack. Se om man kan avsluta med en liten birre. Sån jäkla bra putt. Tack. Bobby.
Härligt! Äntligen fick jag vinna! Grattis! Oh, jäklar! Grattis! Tack som fan! Och kul att du ville ha en rematch. Ja, att du ville ha en rematch. Ja, det var kul. Ja. För jag, det var jämnt. Jag ville ge dig chansen igen, för jag tycker från Barsebäck, där var inte du dig själv. Sen spelade jag någon sorts drömgolf. Men det vill säga nu är så här att vill ni att Bobby ska få en till chans, att det blir helt avgörande, skriv då i kommentarerna. Okej? Ja. Ha det bra nu. Ha det bra allihopa. Tack så mycket.